Hej, Erik Linerö, lärare på Lerums gymnasieskola, doktorand på Göteborgs universitet och engagerad i Skola Hemma. Hej Carl. Hej, jag vet att du har ju engagerat dig mycket det senaste året i hur man skapar bra utbildnings- och undervisningssituationer när man möter elever på distans. Och efter ditt arbete under året som har varit här så vet jag att du har tagit fram en slags enkel grundmodell på en undervisningssituation, en lektionsplanering för hur man kan tänka och jobba med sina elever som blir en slags grundplåt och sen kunna jobba vidare ifrån. Och att vi kan lägga några minuter på att gå igenom hur en sån här grundläggande nätbaserad lektion kan se ut och ta sig uttryck. Absolut. Jag tänker att jag tar fram en bild och så tittar vi på den. Det här är en väldigt så här rudimentärt upplägg. Naturligtvis så ska man och bör man som lärare göra det till sin egen och man får anpassa det till sitt eget sammanhang. Men det kan ändå vara någonting att utgå ifrån. Och då börjar man naturligtvis lektionen med att samla eleverna. Och det gör man ju då i ett sånt här videomöte. Om man nu använder Zoom eller Meet eller Teams eller vad det nu än må vara. Där man hejar på eleverna, de får känna sig lite sedda, man kollar av läget med dem. Här behöver man ju ta hänsyn till, är det första lektionen på dagen till exempel, eller är det sista lektionen på dagen och så vidare. Ett problem eller en utmaning som många lärare lyfter och som jag själv har haft är ju det här med kameror. Jag tycker att man ska uppmana eleverna att ha kameran på för att det blir bättre interaktion och att de kanske kan stänga av den senare om de känner det, men man kan inte kräva det av dem. Jag tycker att man ska uppmana dem. Ska försöka skapa en kultur där det är okej att ha kameran på. Sen när man har samlat eleverna så handlar det om att man ska informera om vad som ska hända på lektionen. Varför man ska göra någonting och hur man ska göra någonting. Och hur lång tid det kommer att ta. Man ska vara väldigt tydlig. Man kan inte vara för tydlig här. Gärna liksom både visa det och tala om det. Är det din erfarenhet att tydlighet i det här sammanhanget blir liksom extra viktigt på något sätt i och med att det är ett nytt sammanhang och så? Eller handlar det liksom om att liksom skapa bra förutsättningar generellt sett för undervisningen? Ja, alltså, jag tror ju att den här situationen kräver att man är extra tydlig. Men det här är också någonting som är så här allmänpedagogiskt. Säg kanske ett specialpedagogiskt tänk. Jag tror på att det är väldigt viktigt att vara tydlig och skapa tydliga ramar. Vad är det som gäller? När ska vi göra det? Vad ska vi göra det? Hur ska vi göra det? Och att visa det. Har jag en vanlig lektion så gör jag naturligtvis samma sak där i klassrummet och kanske skriver upp det på tavlan istället. Men just en sån här situation som är osäker för många kräver att man lägger extra fokus på det. Men det är någonting som jag tycker är allmänt. Det här upplägget, det fungerar naturligtvis i ett vanligt klassrum också. Så du har samlat eleverna, du har informerat om vad som ska hända. Vad händer sen? Jo, sen så får eleverna något form av material. För en begränsning när vi jobbar så här i ett videomöte, det är att jag har inte samma möjlighet med interaktion till eleverna. Det tror jag de flesta lärare som har undervisat på det här sättet märker, att det är inte samma sak att prata med en elevgrupp på datorn som det är i klassrummet. Det är två skilda saker. Och jag tror att man måste hantera det och förstå det för vad det är. Och i det här fallet så tror jag att det är bra att blanda synkron och asynkron kommunikation. Alltså blanda det här live, det pågår just nu. Men också ge eleverna material som är asynkron. Alltså att den kan vara förinspelad. Det kan vara material som man har tagit från nätet, som ingår i deras kurslitteratur eller något liknande, någonting som de ska läsa, titta på, lyssna på. Det finns jättemycket bra saker som man kan lyssna på till exempel. Och eleverna, de ska bara ta del av... där så ger du ett material till eleverna som eleverna jobbar med på egen hand och sen återkommer de till dig så att säga. Så man sitter inte i videomötet hela tiden, hela lektionen. Nej, precis. Så att om jag till exempel säger att jag vill att ni ska lyssna på det här radioprogrammet som kanske är 18 minuter långt, så säger jag att då träffas vi här igen om 20 eller 25 minuter, ett exakt klockslag. Sen finns ju jag tillgänglig i mötet hela tiden. Så att om en elev
vill fråga mig någonting eller om någonting inte fungerar, så kan hen alltid koppla tillbaka till videomötet och så finns jag där och är tillgänglig. Det är väldigt viktigt att man som lärare liksom inte försvinner. Det kan också vara så att man finns tillgänglig via telefon, men att man som lärare liksom inte stänger av och gör någonting annat den här tiden, utan det är viktigt att eleverna känner att man som lärare är närvarande. Men sen efter... Jag kan tänka mig också att det kan vara en situation där man kanske redan på förhand vet att det finns en eller ett par elever som jag skulle vilja ha en interaktion med under den tiden, medan andra håller på, som man kanske har förpratat om, eller att det kan Precis. Finnas sådana situationer där man liksom utnyttjar den här tiden på olika sätt. Det är väldigt viktigt, viktigt att poängtera att det är inte dödtid det handlar om. Mm. Man ska använda den här på bästa möjliga sätt. Så de har jobbat i 18-20 minuter, eller hur långt längre det nu är. Mm. Jag kommer tillbaka på, så har du också en på förhand angiven klocktid. Ja, det kan ju vara så att de tittar på någonting som sen kräver att de ska jobba med materialet. Eller att de bara ska titta på materialet. Men sen så kommer de tillbaka. Vi kanske diskuterar igenom det hela. Har jag möjlighet att skapa så kallade breakout rooms eller något liknande, så kan jag göra det så att eleverna får arbeta liksom med det här materialet. Som rum där man delar in gruppen i mindre grupper som jobbar tillsammans. Precis. Yeah. Om man har den möjligheten. Och sen så är det viktigt att avsluta med någon form av återkoppling. Att eleverna då kanske gör en exit-ticket eller något liknande, där jag ställer frågor om vad de har jobbat med. Hur tekniken fungerade. Det är också viktigt att stämma av. Hur de upplevde själva arbetssituationen. Det är viktigt att de här frågorna inte är examinerande. Det vill säga att eleverna ska inte känna att de blir bedömda på återkopplingen som de får. Och jag kan tänka mig att den här återkopplingen, dels så spelar det naturligtvis en roll för elevens lärande, och det spelar en roll för att du ser vad eleverna har tagit till sig på lektionen. Men i det här fallet så blir det nästan ytterligare en dimension att du också kan förstå liksom möjligheterna eller begränsningarna med ditt lektionsupplägg den här gången, som ju är nytt och annorlunda, och att det blir en möjlighet för dig när du hämtar tillbaka informationen att så att säga finslipa på hur du jobbar till nästa lektionstillfälle. Precis, alltså det är väldigt viktigt att man jobbar iterativt här, att man stämmer av med eleverna vad som funkar och inte funkar, och i viss mån då justerar och anpassar sig efter det. Sen så tror jag inte att man kan arbeta med en sån här mall i all oändlighet, utan variation är också viktigt. Men man måste börja någonstans, och då tror jag att det här är ett bra sätt att tänka. Och sen då att eleverna... Mm. Ja, och sen när man då har liksom gett dem, men de har gett en exit ticket, är det någonting som händer avslutningsvis här? Ja, det är viktigt då att eleverna får feedback på det de gjort. Och det är viktigare att den feedbacken är snabb och att den blir av än det egentliga innehållet. Och det här kan vara lite svårt som lärare, för man vill kanske vara utförlig och ge kvalitativ feedback. Men det kanske faktiskt är bättre att man ger feedback att toppen att du jobbade på lektionen, var bra att du var med eller något liknande. Behöver inte alltid vara längre än så, men att den faktiskt då blir av. För att som lärare, när man har många sådana här lektioner och kanske är ny med formen, så blir det en väldigt stor arbetsbörda. Och då är det viktigt att man också är snäll mot sig själv som lärare. Och bättre att säga den här feedbacken kan man ge på många olika sätt, kan jag tänka mig. Att den kan vara i text eller i ett muntligt sammanhang, eller på många olika, beroende på vad som funkar bra. Ja, det kan vara ett meddelande, ett mejl, beroende på vilken lärplattform man har. Liksom ett enkelt sätt att kommunicera med den enskilda eleven. Bra att du var med idag, Carl. Ja, det känns bra att jag var med idag. För om jag ska försöka summera liksom det här upplägget, så att man samlar eleverna först, får en koll på sammanhanget och informerar sen vad som ska hända på lektionen, och att den här informationen är tydlig och övergripande. Att man ger ett material som eleverna jobbar med, som då är asynkront, de jobbar med det på egen hand och i egen tid och så vidare. Och när de har gjort det så kommer de tillbaka på ett givet klockslag. Ni kanske diskuterar eller pratar igenom materialet beroende på hur tid och upplägg är. Lämnar in någonting som man har gjort eller hur det kan se ut. Och att eleverna sen gör en exit-ticket och beskriver hur de upplevde, vad de har lärt sig, och lektionens planering, upplägg eller tekniken eller vad det kan vara för någonting. Och att det sen finns en feedbackrunda på slutet. Absolut. Men vad som är viktigt att poängtera där är att det som eleverna lämnar in inte får formuleras på ett sånt sätt så att det allt för ofta blir just någonting som ska
pröva deras kunskap eller vara examinerande. Det är väldigt lätt att man som lärare tänker att nu ska eleverna producera massor med saker och så kopplar man den produktionen till närvaron till exempel. Men det tror jag är helt fel väg att gå. Tack så jättemycket för den här lektionstipset, Erik. Tack själv.